Det blir dags för mig att göra en liten uppdateringsvideo om helium. Det har nu gått 52 dagar sedan den första hotspoten som jag inlämnade gick online. Så det kan ju vara lite dags för mig att visa hur det har gått under den tiden. Det har varit lite fram och tillbaka, det har varit lite strul från helium sidan med diverse saker. Så det har varit svårt att se hur mycket den har tjänat, man har fått sina tokens, men det har inte gått att se för de här problemen med API-nycklarna som publicerar resultaten på nätet. Så det har varit lite svårt, men nu fungerar det mesta igen. Så att vi ska titta lite på hur det har funkat. Om vi börjar med att titta så detta är en karta över Göteborg. Det har vuxit ganska mycket. Sen 1 mars, där fanns det då 15 stycken hotspot i Göteborg. Jag har faktiskt inte räknat hur många det är nu, men vi kan ju göra det. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27. Ja, det har nästan dubblats i alla fall på de 50 dagarna. Och det var ungefär 20 000 på världsbasis den 1 mars. Så det har ju också nästan dubblats och det påverkar ju rewarden ganska rejält eftersom att det är 5 miljoner HNT som delas ut per månad. Och om man då säger att man delar det broderligt ska då 34 000 dela på de 5 miljoner gentemot 20 000 så blir det ju en väsentlig skillnad. Nu är det ju inte så att det delas broderligt för vissa är bättre än andra hotspots och så är det bara placeringar otroligt viktigt. Men vi ska gå in och titta. Och förresten, jag har fått en till som jag har en andel i. Så jag har två i Göteborg som jag har andelar i nu. Det är denna som är den första vi ska titta lite närmare på. Och så är det den som ligger här borta. Men vi börjar med denna. Det var den som installerades för 52 dagar. Och då klickar man på den så det blir lite grönt runt omkring. Och så kommer man upp på View Hotspot Details. Så kommer man in i ett nytt fönster som visar enbart den hotspoten. Denna heter ju Hot Peach Anteater och det kan man bara skriva in här uppe om man vill söka upp och titta på det. Då är det denna vita pricken och de här gula linjerna med gula prickar, det är vittnen som den har, som den har kontakt med. Och för stunden så har den kontakt med 12, kan vi se här nere. Och det tror jag är det högsta vi har haft. Det vi har gjort är också att jag beställde en ny antenn åt den. Som kom hem till Bengt som har den hos sig. Så han kopplade in den och den har vi utomhus. Och den är 4 dB istället för 2 som är standard. Och det ökade prestanda ganska rejält. Så att det har verkligen gjort nytta för våran hotspot. Vi har kontakt med en som ligger ganska långt bort. Det är en bra bit hit bort. Så det funkar väldigt bra. Det ligger väl på kring lite över medel på det i Göteborg. Jag tror den som har kontakt med flest är 18. Och det som sannolikt är det mest intressanta för folk att se är hur mycket den tjänat. Då måste man ändra lite här så att man får klicka på rewards-fliken här. Scrollar vi upp så får man nu, kan man bara se senaste 24 timmar och det är då rullande 24 timmar. Och sen 30 dagar. Det fanns med ett år i tiden men de har plockat bort det. För det blev för mycket belastning på API. Och då har vi tjänat det senaste dygnet 11,25. Och det här är hur man tjänade det per dygnet. De olika tidsintervallen. Så det går ju upp och ner. Men här var väl 0 och här var det betydligt mer på den timman. Och här de senaste 30 dagarna. Då kan man ju se att vi har en jättepik här den 1 maj. Och det var för oss väldigt, väldigt roligt för vår hotspot blir utvald att bli med i en consensus group. Vilket innebär att man är en utvald hotspot som får vara med och validera transaktioner på blockchain. Och även skapa block. Och när man blir det, vilket man blir väldigt, väldigt sällan. Så jag blev förvånad att vi blev det så tidigt. Det är att man tjänar väldigt mycket mer. Det kan ni ju se här då. Ett snitt här ungefär 12-13 om dagen. Men den dagen så tjänade vi 48, ja 49, nästan 50 HNT.
Och på priset på H&T just nu är dryga $17. Då kan man ju räkna lite på det då. Det blir väl, vad kan det bli då? Det är $800 på en dag. Det får man väl ändå säga att det är ganska bra. Vi ska titta lite senare på hur mycket det har blivit totalt. För jag kan inte se det här. Jag ska titta in annat litet program som jag har. Men vi går tillbaka här och så tar vi en titt på den andra hotspotten. Vilket jag tror är den. Yes, Best Violet Camel. Så kollar vi på den. Den har varit igång lite drygt en vecka. 10 dagar tror jag det är. Och där har vi satt på en bättre antenn ganska omgående också. Eftersom att vi förstod att det gjorde nytta. Så denna har också kontakt med 12 stycken hotspots nu. Och det är ju jättebra. Den har faktiskt kontakt med den som sitter hos Bengt. Men jag kommer inte ihåg om det var likadant vice versa. Jo, den, ja, det har den självklart. Eller självklart, det är inte självklart. Men, så i det här fallet så har de kontakt med varandra åt båda håll så att säga. Vi var också på den här. Den här var helt ny, så där har vi tjänat allt på den senaste dygnet. Nästan 11. Och på de här dagarna, vad blir det? Det är 9 dagar. Så är det 62,5. Vilket är bra. Väldigt bra. Men då kan vi gå in på något som heter hotspot.net. Där kan man lägga in ett konto. Och följa sina egna hotspots. Eller vilka man nu önskar följa. Och då kan man se hur det blir. Detta är totalt för de här båda. Som jag är inblandad i. Nu får ju inte vi allt av det här. Vilket är lite synd av det här. Det blir väldigt bra. Vilket vi kan titta på. Som igår tjänade vi 24 HNT, men företaget som har gett oss de här hotspotten gratis, de behåller ju 50%, så att 12 ska vi dela på då. Och det blir ju en hel del. Sen kan man då lägga till sina hotspots genom att gå in på hotspot-fliken här uppe. Jag har lagt in de här två. Nu kan vi titta på Hotpitch and IT, för det är den mest intressanta. Det är den som har varit igång i 52 dagar. Här kan man se då när den var i en annans ägo, så tjänade den ju i stort sett ingenting. Så den personen gav upp här när gången i februari, skickade tillbaka den till Satafi San Francisco. Som valde att skicka den till oss, och då blev det betydligt bättre. Den hade tjänat 41,6 när den var i den andras ägo. Och här ser vi hur mycket den har tjänat sedan vi började då. Ja, 19, det är första dygnet som blev färdig. Där vi startade den 18 mars. Och här har vi då det stora, bra dygnet. 47,4 ser den här. Den är lite, den här mäter på dygn från UTC GMT-tid. 24 timmar, medan den andra sidan jag visar, den visar rullande. Så då slår det lite mellan på dagarna. Så om man tittar... Att den nu då har tjänat, det ser vi ju, 668 minus de här 41,6 som man hade tjänat i andra. Och så gånger dagens kurs då, som är just nu, ska jag titta på en annan skärm här, så ser jag att den är 17,17. Tar vi 624 gånger $17,17. Oj, det blev plus där, det var ju inte riktigt med en gång. 626,4 gånger 17,17 dollar. Då har den på de 52 dagarna tjänat $10,755. Det är ju helt galet. Men som sagt, vi får inte behålla allt det om, men det är ju helt otroligt bra. Så det har funkat väldigt väl i Göteborg. Det som är lite tråkigt är att det är ju en halvledarbrist i världen. Så alla nya hotspots, de är försenade. Det börjar, det är väldigt två leverantörer som har börjat skicka ut. Men det är flera månaders förseningar. Och det är uppemot 250 000 hotspots till ställda som ska ut. Och då kommer vi ju komma upp emot runda slänga 300 000 hotspots som ska dela på de här rewardsen
Plus att i augusti kommer en halving, vilket innebär att det kommer bli 2,5 miljoner HMT som delas ut per månad, vilket givetvis kommer att påverka förtjänsterna det är med. Men man tror även att priset på HMT-token kommer att gå upp, så kompenseras något. Men vi kommer absolut inte på något vis ligga och tjäna de här intäkterna i framtiden. Det är bra att veta. Men hur som helst så har detta varit fantastiskt roligt. Jag bara väntar på att jag ska få mina hit till mig. Plus ett antal som jag själv har köpt också då, till Sverige. Så det blir lite fart på det hela. Det var nog allt jag hade tänkt visa den här gången. Så jag tackar för att jag visat intresse och önskar en fortsatt trevlig dag. Hej hej!